Hallå fåret. Här är jag med mina får. Och kolla där borta. Filma. Det är ju det. Får man det? Ja. Stökigt. Här står jag. Min utsikt. Vätten har ni där bakom. Ja. Finner inga ord egentligen. En mäktig dag idag. Blåser och skönt. Fläktar. Det gillar jag som inte gillar så mycket värme. Och fåren när man bara kör här. John, Mr. Onion and I. Det är inga får i den låten, men en apa och en elefant är det faktiskt. Kom förbi studion. Vi fick bygga ut när elefanten skulle komma så att han fick plats. Han är ganska skygg också så att han bara in snabbt gjorde när han skulle. Och sen så ut igen. Liksom. Sen har inte jag sett honom. Han har Facebook. Har han ju. Så att det är ju bara där vi chattar ibland till honom. Liksom. Han tyckte att låten blev okej. Okay, liksom. Han hade velat mixa om den, sa han. Elefant. Nej, så jag säger igen. Johnny Stronen, nej, vad ska jag säga om den låten? Handlar om John, Mr. Onion och jag. Ute och åker bil. Och i motsatt bil kommer Johnny the Giant. No Joker. Ja. Egentligen det handlar om. Vi vet nog inte själva vad den handlar om egentligen, utan det är... Vi bara hade jäkligt kul när vi gjorde den, jag och Bengtsson Mattsson. Drack espresso. Satt och hängde i studion. Skapade denna stökiga visa. John, Mr. Onion and I. Välkommen att lyssna. Passing by, the faster I drive, the sooner we'll leave it behind. The man with the beard is approaching, with black hands and crazy blue eyes. The barge on his guard, he leaves it behind. The beggar will soon have a bite. Yeah.
flow.